Vi vill ju såklart att alla ska kunna vara med och göra sin röst hörd. Självklart får ni också använda er av Twitter. Vi har en Twitterväg här, precis som vi haft tidigare under dagen. Hashtag är EU Dialogues. Vi är lite internationella här idag, så vi tar det på engelska. EU Dialogues. Ni kan även såklart lyfta er arm och så får ni ställa en fråga muntligt med mikrofon då. Så vänta till mikrofonen når er. Vi webbsänder det här passet, så det är viktigt att alla pratar i mikrofon, för annars hörs inte ljudet i webbsändningen. Med det sagt så vill jag välkomna vår eminenta moderator för dagen, Therese Larsson Hultin, upp på scenen. Hon är journalist på Svenska Dagbladet, så en stor applåd för Therese. Nu hörs jag. Hej, vad kul att så många är här. Ja, Therese Larsson Hultin, utrikesanalytiker på Svenska Dagbladet. Och innan någon av er tänker varför de tagit ner en stockholmare, så vill jag bara säga till mitt försvar att jag är göteborgare i exil. Jag bodde 200 meter där när jag bodde hemma i Haga. Flyttade sedan 200 meter dit och har gått på Sprängkullen här på andra sidan på universitetet. Så det är verkligen mina hemmatrakter det här. Men nu ska det ju inte handla om mig, tack och lov, utan om USA, om EUs avtal med USA, om frihandelsavtal som håller på att tas fram just nu. Den här punkten kallas för medborgardialog. Och det innebär att det är ni som ska göra en hel del av pratandet och tyckandet. Och därför så är det otroligt viktigt att ni faktiskt tar hem det här, gå in på den där sidan eller använder era mentometerknappar. För politikerna här ska spetsa öronen och lyssna vad ni tycker. Det är därför de är här idag. Så välkomna upp på scen. Allihopa, kom. Cecilia Malmström, EUs handelskommissionär. Kristoffer Fjellner, Europaparlamentariker för Moderaterna. Olle Ludvigsson, Europaparlamentariker för Socialdemokraterna. Och Joakim Larsson, ordförande för Västra Götalandsregionen. Välkomna hit. Mikrofonerna funkar, hoppas jag. Jag vet, Cecilia. Det tror jag. Det funkar. Yes. Ja, hoppas så. Cecilia Malmström, du är ju EUs handelskommissionär sedan i höstas. Hälften här ungefär har varit med tidigare under dagen när vi har pratat om TTIP, som det här frihandelsavtalet som håller på att förhandlas fram kallas för. Men det är många som är nya och inte har varit med, så du får hemskt gärna börja med att säga ett par ord vad det är som händer. Ja, väldigt kort. Vi förhandlar ju naturligtvis många olika avtal runt omkring i världen, men TTIP är det mest ambitiösa någonsin som vi har företagit oss inom EU-ramen. Alltså ett frihandelsavtal mellan EU och USA. Och det innefattar både de här traditionella frihandelsfrågorna som tullar och kvoter, tariffer, marknadstillträde när det gäller tjänster, upphandling och så vidare. Men det är bredare än så. Vi diskuterar också finansiella tjänster, hållbar utveckling, energi och kanske det som är allra nyast och som vi tror att det kanske har mest att vinna på är regelverk och standarder. Det finns en massa olika standarder och regelverk som USA har naturligtvis och som vi har för att skydda medborgarna och konsumenterna. Och på många områden så har vi en europeisk sätt, amerikanerna har sitt sätt och de pratar vi inte om, utan de vi pratar om det är tekniska områden som faktiskt är väldigt mycket västsvenska områden. Bilar, fordonsteknik, läkemedel, hjälpmedel, kemikalier och så vidare, där vi har likvärdig teknik för att testa om de är okej. Alltså all forskning säger att de är lika bra, de är lika säkra, men man gör det på två sätt. Man måste krocktesta en bil två gånger. Man måste kolla att inte sätena brinner upp två gånger. Och sådana här saker kostar naturligtvis mycket pengar, tar mycket tid. Och där försöker vi hitta ett sätt att dels antingen enas eller i alla fall erkänna de olika standarderna så att de ömsesidigt erkännande. Och att i framtiden också sitta och se ny teknik, nya standarder, om vi kan hitta samma för att spara tid och pengar och se till att få det bästa, högsta kvaliteten för medborgarna och konsumenterna. Så det är det som är unikt med detta och som kanske framförallt gynnar de små företagen. Och detta avtal har vi då förhandlat sedan snart 2 år. Och nu går nu till våren och hösten in i en mer intensiv politisk fas. Vi har haft 8 förhandlingsrunder, vi ska ha 2 till innan sommaren. Och målet är naturligtvis att kunna avsluta detta under Obama. Det kommer att krävas oerhört mycket kraft och energi för att det ska bli möjligt, men det vore väldigt bra. Och det tror du att ni klarar? Det är målsättningen.
Så jag tror att bara för att ge väldigt kort blicken så kan jag svara på massor med detaljfrågor. Absolut. Kring detta. Ja, du var klar. Jag tror det. Ja. Eller vill du att jag ska... Nej, absolut. Kristoffer Fjellner, nu är det ju EU-kommissionen som sitter och förhandlar för medlemsländernas räkning. Du sitter i handelsutskottet i Europaparlamentet. Håller ni koll så att kommissionen sköter sig? Det är ju egentligen vad det ska ju egentligen Cecilia avgöra om hon tycker att vi är jobbiga nog så där. Men är ditt intryck att ni är jobbiga nog? Jo, nej, men jag måste då säga att jag har ju suttit i handelsutskottet. Jag är snart 11 år i Europaparlamentet och alla Europaparlamentariker vill alltid vara med på alla möten, helst inne och sitta och själv sköta förhandlingarna själva, för man tycker att man är ju så bra. Det är en liten politisk sjukdom som inte bara verkar finnas i Sverige, utan att man tycker man själv borde kunna göra mycket bättre. Men så det gör ju att Europaparlamentets handelsutskott är väldigt tuffa på kommissionen och verkligen ligger på och vill veta även mycket detaljer. Men jämfört med tidigare handelsförhandlingar som jag har följt egentligen, så är det här en förhandling som är betydligt mer öppen egentligen. Det är fler dokument som är tillgängliga. Det är mer, jag noterade att han som var chefsförhandlare, Ignacio, jag tror han efter varje förhandlingsrunda brukar han träffa 350 NGO, alltså såna här, representant för civila samhället, för att gå igenom vad som har hänt. Och när jag började med det här för bara 10 år sedan, otänkbart egentligen. Sen är ju frågan, leder det till, givet att människor blir mer liksom trygga och att det blir lättare? Inte alltid, ska jag säga. För att ibland så är ju, när man får den här enorma mängden information som väller över en och man ska sätta sig och försöka tolka saker, är det bra? Helt klart. Men det är ju inte så enkelt som att ifrågasättandet försvinner tack vare transparensen som har blivit större. Mm. Olle Ludvigsson, du är också frihandelsvän, har jag förstått. Socialdemokrat i Europaparlamentet. Dina kollegor, de tyska socialdemokraterna, är ju väldigt skeptiska. Springer du och försöker övertyga dem att de har fel? Nej, det har jag inte gjort. Det är klart man deltar i diskussion, men du kan säga, jag tror att i de flesta politiska grupper så finns det både ja och nej då till TTIP-avtalet eller handelsavtalet med USA. Det som jag tycker är väldigt bra, det är det att det är en öppenhet. Informationen kommer ut på ett väldigt bra sätt. Du har möjlighet att diskutera det. Jag menar, vilket handelsavtal har dratt ihop så här mycket folk som det är idag? Även om det här har gått igenom, alltså det är väldigt omfattande då. Men det finns ett antal saker vi kan lösa med handelsavtal som är bra. Och som jag brukar säga, jag är positiv till handelsavtal, positivt inställd till handelsavtal. Jag tänker titta på när det är färdigt. Och där fattar jag mitt beslut om hur det ska vara. Troligtvis så blir det ett ja. Det finns väl inte ett avtal på hela jordklotet där det bara finns plus. Utan det kommer också att finnas minus. Men då måste, det är väldigt viktigt att man mäter minuserna mot plusserna. Och jag tror att det största delen handlar på plus. Sverige är ett av världens mest exportberoende länder. Ska vi inte glömma av. Mm. Vilket också är viktigt. Och Göteborgsregionen är en av de mest exportberoende Absolut. Regionerna. Och där har Joakim Larsson. Vad är Västra Götalandsregionens inställning till TTIP? Ja, Västra Götalandsregionen har ju ingen inställning än så länge, och jag tror inte heller vi kommer kanske att utforma någon inställning, men det får ju framtiden avgöra utfall det blir så. Däremot så har vi ju under den senaste tiden uppmärksammat detta, och det här är ju inget vilket handelsavtal som helst, det är ju ett handelsavtal mellan jordens två största ekonomier, och det får en stor inverkan på väldigt mycket personer. Och även på andra nivåer än såklart, även fast det är EU som sköter förhandlingarna, så får det ju på andra demokratiska nivåer väldigt stor inverkan. Och man kan ju rada upp flera sätt på vilket det påverkar Västra Götalandsregionen. Som du har varit inne på, så är vi en väldigt exportberoende region. Vi har en industri som handlar väldigt mycket med USA. Västra Götalandsregionen, för Västra Götalandsregionens del, är USA vår tredje största exportmarknad. Och vi har den här utvecklingen som sker. Vi är också en väldigt stor konsument, en väldigt stor offentlig konsument, som ju är beroende av hur marknaden ser ut. För det vi vill genomföra på en politisk nivå är vi väldigt beroende på vilka regler och förfaringssätt som finns för att vi ska kunna uppnå de målen som våra medborgare vill att vi ska uppfylla. Vi är ju en stor sjukvårdsorganisation med 40 000 anställda som sysslar med sjukvård och ansvarar för sjukvården för 1,6 miljoner människor. Det är klart att vilka förutsättningar som läkemedelsindustrin har och hur det påverkar oss för att utföra våran verksamhet är väldigt viktigt för oss.
Och vår upplevelse är att hittills har ju de svenska kommunerna och regionerna varit inte riktigt på banan i att diskutera detta. Så därför så ser vi som väldigt positivt att vi nu har den här dagen och liksom lite mer kommer med och tänker kring hur påverkar den här stora processen oss här i Västra Götaland. Och det viktiga med den här dagen är ju då vad ni tycker. Ni ska få en chans att göra er stämma hörd. Vi ska testa de här mentometerknapparna. Men jag vill först bara påminna om Twitter. Jag har Karin Land till min hjälp där borta. Jag ser henne inte, men hon sitter där. Ni kan twittra in. Hon sa det innan. Jag säger det igen. EU Dialogues på engelska. Jag tror att det kommer upp där precis. Och sen så även får ni chans att ställa frågor. Men först så ska vi ta fram de här då, telefonerna och mentometerknapparna. Ni som har fått dem. Vi ska ha en testfråga. Bara för att se så att det fungerar som det ska. Där är den. Vad tycker du är det bästa som USA producerat? Så här långt får vi väl tillägga kanske. Levi's jeans, jordnötssmör, tv-serien Friends, Budweiser, öl alltså, hamburgare, marshmallows, någon som gillar att grilla det kanske, Obama eller George W. Bush. Då får ni trycka på, ni ser numret framför. Jag tittar på Friends väldigt mycket för tillfället. Ja, vad skulle ni ha tryckt på, Kristoffer? Hamburgare. Hamburgare. Cecilia, vad skulle du ha tryckt på? Säg nu Bush för att chocka oss. Jeans kanske. Vad sa du? Levi's jeans. Levi's jeans. Ja, det skulle bli Friends. Jag är ett stort Friends-fan. Ola Ludvigsson. Ja, du. Budweiser då, men det är ju som man säger... Hela kostcirkeln har vi ändå. En riktigt bra hemmakväll. En riktigt bra hemmakväll får vi gjort. Resultatet kanske. Det här kommer att registreras och samlas Obama i en databas som vi skickar över till USA. Ingen svarade Obama, men han... Jo, massa. Jo, men ingen av er menar jag. Ingen av er svarade Obama. Men han vann. Det är bra. Tätt full av hamburgare. Obama, hamburgare och sen Levi's jeans. Ja, ja. Du menar att vi är dåliga? Kanske inte var så seriöst här. Framförallt att Bush och marshmallows... liksom, jag vet inte, det känns lite... Det är samma nivå på dem alltså. Ja, då. Korrelation men utan kausalitet kanske. Lite seriösa här också då. Vi ska dra igång. Jag ska bara säga att vi har delat upp de här frågorna i två delar. Den första rubriken är du som konsument i Göteborg, Sverige, EU och världen. Och sen så är den andra då delen frihandelsavtalet mellan EU och USA, TTIP. Och vi har tre mikrofoner tror jag, eller två åtminstone, som ska röra sig runt här i... Där har vi en och där uppe har vi en. Och där har vi en, vi hade tre. Så det är bara att vifta, antingen så att jag ser eller så att någon av dem ser, så att ni får ställa en fråga. Vi ska köra den första riktiga frågan. Tycker du att det är positivt eller negativt med import av utländska produkter? Ska vi inte lång tid det där tar? Är ni färdigtryckta, Karin? Vi ser exakt hur många som har tryckt på det där lilla gröna fältet högst upp till höger. Ja, men det är där uppe. Okay. Jag tycker ni är lite blygsamma för ni är närmare 200 personer inne. Så trycka inte och trycka och tycka. Men ska vi stoppa där kanske? Det gör vi. Hälften har svarat. Nästan. Positivt. Det var väl bra. Vi kör nästa fråga också. På vilket sätt tror du ökad handel skulle påverka dig mest? Min ekonomi, mina möjligheter till utbildning och arbete, miljön, utbud och kvalitet på varor och tjänster generellt, utbud och kvalitet på livsmedel och läkemedel specifikt. Påverkar mest. Nu tickar det på det ordentligt. Vad skulle ni svara, Cecilia? Vad tror du? Det är ekonomin generellt faktiskt. Det, för det finns vissa beräkningar ändå på hur mycket det här... Ja, det finns väldigt mycket beräkningar och man ska ju alltid ta dem med en liten nypa salt. De allra flesta pekar ju väldigt tydligt på en BNP-tillväxt generellt i Europa mellan 0,2-0,7% per år och 100 000 jobb. Sen har många länder gjort egna nationella beräkningar. Kommerskollegium har gjort den för Sverige och för hälften av alla EU-länder har gjort på det. Och det är i princip alla med något undantag pekar åt rätt håll. Men det beror på vilka branscher vi pratar om också. En del branscher påverkas ju kanske indirekt. Små företag som exporterar små delar till bilindustrin till exempel påverkas kanske tredje och fjärde hand. Andra länder som inte har så mycket handel med USA påverkas inte lika mycket.
Medan länder som Sverige, Tyskland, Österrike, Storbritannien som har mycket export till USA påverkas ju mer än andra. Du sa att man ska ta de här frågorna med en nypa salt. Men... Ja, men man ska vara lite försiktig med att slänga ur sig 450 000 och ett halvt jobb. Liksom. Alltså, det är lite försiktig med att citera dem, men att peka på riktningen tror jag. Vi ska se vad som svar blev här. 4, utbud och kvalitet på varor och tjänster generellt. Sen var det ganska jämnt skägg där. Vad var Kristoffer Fjellner? Vad tror du är... Vad tycker du är viktigast av det här? Ja, det... Jag hade nog svarat att jag tror att min ekonomi, men jag tror att ekonomin i någon utsträckning hade påverkats mest egentligen av det där. Sen är ju, det är som nästan alla såna här saker så har det ju, det finns ju två sidor utav allting. Tar man och pratar om att utbudet, kvaliteten på varor och tjänster, jag är ju övertygad om att utbudet kommer öka. Just eftersom att det finns, nu har vi inte jättehöga tullar mellan EU och USA, men på vissa produktkategorier så finns det väldigt höga tullar. Och det är i praktiken olönsamt. Jag träffade en golvtillverkare i Europa till exempel som inte kunde exportera till USA för att det var drakoniska tullar. Och det finns säkert motsvarande exempel, även om vi är säkert bäst menar väl kommissionen då. Men det finns säkert vissa exempel här också där vi har väldigt höga tullar. Och där det är så att det kommer kunna komma produkter hit som inte... hade en möjlighet med nuvarande tullar, så att utbyta. Men sen vet jag att det finns säkert en och annan som uttalar sig där och säger att de är snarare rädda för att det ska komma produkter hit, för man är rädd för att det kommer någonting hit som man inte vill ha här. Ja, för det finns ju många farhågor också att företag, mindre företag kan slås ut. Olle Ludvigsson, vad säger du? Ja, det är det väl. Alltså, det beror ju på alltså, konkurrenskraften mellan de olika företag. Kan vi se vissa sektorer idag som kan bli jobbigt, det är energikrävande verksamhet som där du har väldigt låga energipriser i USA då, som kan vara en sån där del. Va? Men i det stora hela så tror jag det bidrar positivt då, till handel. Mm. Och det jag kommer ifrån själv då, fordonsindustrin tror jag, där du har det som Silja var inne på också, alltså regelförenklingar. Alltså du har inte samma körcyklar till exempel när du testar CO2 och sånt där som du skulle kunna rätta till. Alltså det är ganska mycket pengar som läggs på de här olika regelskillnaderna mellan USA och Europa som jag tror att förhoppningsvis då kan man rätta till en hel del. Mm. Joakim Larsson, du är här som ordförande på Västra Götalandsregionen, men du är också miljöpartist. Det är lite klurigt för dig här då, antar jag, eller? För ditt parti är ganska skeptiskt. Vissa, ja. Till vissa delar ska jag säga. Ja, vi är ju skeptiska till hur det här ser ut att kunna bli utformat. Man ska ju vara tydlig med att vi är ju positiva till handel. Det är ju alla. Däremot så finns det ju alltid en oro för hur exakt utformas ett avtal. Jag tror vi är inne på ganska mycket det som Olle nämner. Att man får försöka att här under väg påverka. Och sen så har vi ett färdigt avtal som man får ta ställning till. Utifall det är någonting som är bra eller dåligt. Men det är ju såklart så att vi bygger ju väldigt mycket på att vår största utmaning just nu är att det finns en stor risk att mänskligheten håller på och förstör våra möjligheter att leva på den här planeten. Och då måste ju våra politiska beslut grundas på att ge så goda förutsättningar som möjligt för att vi ska kunna fortsätta den utvecklingen. Inte få till avtal som riskerar att hindra utvecklingen på ett bättre miljöskydd, på bättre kemikalielagstiftning, på minskade utsläpp och sådana saker. Det tror jag det är absolut möjligt att det här avtalet landar ut i att det blir. Men det är väldigt viktigt att det inte hindrar för det, och inte heller sätter ett golv för, eller ett tak för hur bra miljölagstiftning som ingående parter får ha. Utan vi måste ju, vi kan inte nöja oss med den nivån som vi har idag på våran miljölagstiftning i världen, utan vi måste höja den, och vi måste höja den väldigt snabbt för att klara de jättestora utmaningar som vi står inför. Karin Land, vi har fått in några frågor sen tidigare, tror jag. Ja, det har vi gjort. Om jag får lov så skulle jag gärna vilja börja med en fråga som vi nuddade vid tidigare under seminarierna, men som vi liksom aldrig riktigt hann besvara. Och det är det, en fråga som berör liksom kultursektorn, och den kommer från Henrik D. Ragnevi som är väldigt aktiv på Twitter. Och den lyder så här: hur kommer TTIP påverka upphovsrättsliga frågor när det kommer till film, tv och appar exempelvis? Där har vi en. Får jag riva av några fler? Vi tar nog en i taget, tror jag. Det är lättast. En i taget, okej. Okay. Cecilia Malmström, det är väl du som är mest lämpad att svara på den, tror jag. Eller Kristoffer, jag sysslar med det också. Alltså, vi har ju, när det gäller kulturfrågor generellt, så när EU förhandlar så har man det här
kulturella undantaget som man pratar om, som handlar om att audiovisuella tjänster är undantagna från detta, vilket gör att, ja, att vi inte pratar om till exempel film, tv-program och så vidare. Sen är det ju naturligtvis så att vi har massa utbyte på det området, men vi öppnar liksom inte upp det för konkurrens på det sättet. Och EU har också skrivit under UNESCOs principer om att bevara mångfalden och så vidare, så det är grundprincipen. Sen har vi naturligtvis en massa kulturellt samarbete, och vi kan mycket väl tänka oss att det blir avtal där vi underlättar utbyte och upphandling av olika events, till exempel mässor och sådana saker. Men mycket av detta är ju sånt som styrs av ganska strikta nationella lagar, till exempel harmoniserad prissättning på böcker i vissa länder. Det ändras inte. Sen kommer vi att prata om upphovsrättsregler generellt, och IPR är ju en stor del i detta. Men då har vi inte riktigt börjat förhandla ännu, men jag kan inte se framför mig att vi har någon ändring av europeisk lagstiftning, utan det är nog mest för att se hur vi kan samarbeta på några år också i framtiden, för det handlar ju om mycket bredare än kultursektorn egentligen. Jag tror man får dela på de här två grejerna. Dels det som Cilia pratar om, det här kulturella tjänster generellt, det är ju undantaget. Man ska inte förhandla om liksom lättnader för kulturella tjänster. Det är framförallt Frankrike som driver det. Ni vet ju debatten om det frankofona ska värnas i konflikt med resten av världen. Det här, nu ska vi inte vara polemiska. Europaparlamentet var ju tydligt för detta, medan jag tror att det är väldigt tråkigt för Sverige att man fick det här kulturella undantaget. Och det fanns svenska politiker, men som jag ska vara polemisk kan inte prata om vilka, som faktiskt ville ta bort eller ville ha det här kulturella undantaget med. Varför är det tråkigt för Sverige? För Sverige är väl världens tredje största exportör av musik, till exempel. Om vi är störst i världen om du tar i förhållande till invånarantalet, är vi ju störst exportör på det området. Så det här är ju någonting som verkligen skulle ha ett offensivt intresse ut svensk perspektiv. Men nu är det så. Det kommer inte vara med. Däremot är ju nästa fråga som jag uppfattade att frågeställaren mer var intresserad av, nämligen upphovsrätt. Just nu håller man ju på att se över i EU och försöka få mer av gemensamma regler i EU för upphovsrätt. För det finns ju inte ens i EU idag. Jag som var tidig på Spotify lärde mig snabbt att det funkar i Stockholm, eller vad säger jag, i Sverige, men det funkar inte i Bryssel, men sen funkar det i Frankrike. Och sen ett tag så slutar det funka i Frankrike och börjar funka i, och vissa låtar finns. Nu funkar det i Belgien. Så, i vissa låtar finns. Men om vi inte ens, och det här är ju klassiskt problem med handelspolitik, om man inte har ordning på sina egna regler så kommer man aldrig kunna göra några uppgörelser med andra. Precis samma sak på offentlig upphandling, som också är en jättestor fråga. Det är ju, vi har jättestora intressen i att USA öppnar upp sin marknad. De har haft mycket Buy American och väldigt protektionistiska på det. Men där stoppar man ju till med vissa delstater och säger att du måste vara från Montana för att erbjuda vara med i den här upphandlingen. Och det gör att vi kan förvänta oss väldigt lite där. Jag tror inte att, just eftersom vi inte har ordning på våra egna regler, att det här kommer bli någonting man kan egentligen göra några stora förändringar på. Dessutom har EU ganska dåliga erfarenheter. Man hade ju det här så kallade ACTA-avtalet som jag var ansvarig för i min partigrupp, och som inte gick igenom, och på grund av att det var väldigt mycket oro och upprördhet just kopplat till upphovsrätt, som jag menar var felaktig, men det är en annan femma, och det tror jag gör att man är väldigt försiktig. Det är dåligt med viftningar här. Vi tar en fråga till från dig, Karin. Ja, och då har vi faktiskt frågor som inte har kommit in på sociala medier, utan ni hade ju möjligheten att skicka in frågor till framförallt Cecilia i samband med att ni anmäler er, och även på Facebook. Och då har jag egentligen har tre. Kan jag ta alla tre samtidigt, Cecilia? Ja. Då ska vi se. Vi har exempelvis en mer praktisk fråga här från Hans Hörsten. Han är pensionär. Jag hoppas du är med oss i salen, Hans. Måste alla länder i EU godkänna avtalet eller kan något land avstå? Mm. Sen har vi faktiskt en fråga från en svensk riksdagsledamot. Han heter Hans Rotenberg. Han undrar vilka möjligheter du ser, Cecilia, som kan öppnas för mindre svenska företag om TTIP genomförs. Mm. Och sen den sista här berör Tyskland och kommer från Robin Zachary från organisationen Skiftet. Han undrar varför du tror så många just i Tyskland är emot TTIP. Om vi börjar med hur detta ska godkännas då. Ja, först, kommissionen förhandlar ju hela EUs vägnar, men innan varje förhandlingsrunda och efter varje förhandlingsrunda så stämmer vi av med medlemsländerna, med Europaparlamentets utskott och den här rådgivande gruppen. Vi har också ett stort forum för, som Kristoffer var inne på, om olika föreningar som samlas regelbundet för att få information om detta också. När det väl är klart så stänger vi förhandlingarna när medlemsländerna har sagt okej till kommissionen att göra det. Vi diskuterar med dem och så säger de okej, nu kan ni avsluta förhandlingarna. Då vidtar en juridisk granskning och översättningsprocedur. Sen ska det godkännas av alla medlemsländer och Europaparlamentet.
Troligen ska det också godkännas av alla medlemsländers parlament. Det beror lite grann på den juridiska naturen av avtalet, om det är ett blandat avtal eller om det är, det är en teknisk fråga, men det blir väldigt politiskt naturligtvis. Och då betyder det att till exempel det landet där jag bor, Belgien, så ska det godkännas i 7 parlament. Och i några andra är det många också, så det tar ju en viss tid. Och det betyder att röstar en nej så faller det. Det kan tillfälligt, om medlemsländerna har godkänt det och Europaparlamentet, så kan det träda i kraft tillfälligt, provisoriskt, därför att en ratificeringsprocedur 28 länder tar ganska lång tid. Om alla har godkänt det där och parlamentet, så kan det träda i kraft. Men det betyder att om sen österrikarna röstar nej, då faller det. Finns det inget sätt att göra så här lite? EU är väldigt bra på att göra undantag och hitta lösningar. Jag tänker med själva Lissabonfördraget var ju att kommissionen skulle få kompetens på de här frågorna som rör investeringar och handel. Men det är lite luddigt utformat, så varenda gång vi börjar med ett nytt frihandelsavtalsförhandlingar så blir det liksom låsningar mellan kommissionen och rådet. Så vi har faktiskt skickat ett avtal, Singapore, till domstolen för att få ett klargörande, vad är det som gäller och utifrån det. Men jag skulle tro att TTIP kommer att godkännas av alla. På den andra frågan om mindre företag så är det en väldigt bra fråga, för ofta pratar man om stora företag, och det är klart att stora företag gynnas av detta, men stora företag har mycket större marginaler att handla och att bygga upp reserver och att, men det har inte små företag. Så jag tror att det här kan faktiskt gynna framförallt små företag. Därför tariffer och tullar, även om de i vissa fall är låga, så är det mycket för svenska och andra företag. 6% som Almundi som exporterar de här mandeltårtorna till USA. Det är mycket pengar för dem. De skulle kunna exportera ännu fler till USA om de inte behövde betala med 6% i tariffer. Regelverk drabbar små företag mycket mer, därför det är dyrare för dem att göra dubbla inspektioner, dubbla tester och så vidare. Så därför har vi för första gången ett eget kapitel om små företag i ett frihandelsavtal, där vi försöker se utifrån deras perspektiv. Och målet är också att i slutändan bygga upp en hemsida som talar om för alla europeiska företag vad gäller, hur kan man nu bäst utnyttja de fördelar som avtalet ger. Tyskland, ja, det är väldigt svårt att svara på, men det är en mycket, mycket stark rörelse i Tyskland mot det här avtalet. Jag tror att den har olika komponenter. Dels en allmän antiglobaliseringstrend som är väldigt stark där. Man är emot handel generellt. Det finns en hela affär med Snowden och NSA har chockat hela Europa naturligtvis, men var väldigt stark i Tyskland. Och det har dessutom visat sig att Angela Merkels telefon var avlyssnad av amerikanerna. Så detta har speglat detta mycket. Det är många olika komponenter som spelar in, och det är kanske lite märkligt att det är så starkt i Tyskland, för Tyskland är ju det land som uppenbart kommer att, hur man än räknar, vinna mest på det här avtalet. Vilken rapport vi än tittar på så är Tyskland nummer ett. Jag har bott i Tyskland i många år, ja, och de är samtidigt otroligt stolta över att de är exportweltmeister, alltså exportvärldsmästare, ja. Och det hör man nästan till varje dag på olika sätt. Men motståndet är enormt. Oh, de kan mobilisera 100 000 människor på gatan. Stopp TTIP. Och jag försökte prata med dem. Vad är det? Jag försökte identifiera det här och hälsa och konsument och GMO. Så gick vi igenom allt det. Men om vi nu lyckas lösa det här på ett bra sätt, har vi ändå emot. För vi gillar inte handel, vi gillar inte frihandel, vi gillar inte USA. Då är det svårt att enas. Liksom. Då hittar man ingen kompromiss på något sätt. Nej. Även om det var ett intressant samtal. Kan jag säga, det är ju jättesvårt att säga. Jag bara kompletterar det här som Cecilia säger om Tyskland. Jag tycker det är väldigt intressant. Jag tror att frågan om tvistlösning mellan stater och investerare har blivit jättestor i Tyskland. Och det är ju Sveriges fel. Det är Vattenfalls fel. Just eftersom att det var en stor debatt där efter att man Vattenfall stämde tyska staten för när man stängde kärnkraft drog tillbaka deras licenser och kontrakt på ett sätt som Vattenfall menar var oriktigt. Efter Fukushima. Ja, efter Fukushima. Ja. Precis. Och detta tror jag spelar en väldigt stor roll. Och du sa att tyska socialdemokrater var väldigt, väldigt skeptiska, och det här har varit en bärande del av deras kritik. Nu tycker jag att det ändrar sig. Jag noterar till exempel att Sigmar Gabriel, som var ledare för tyska socialdemokraterna, nu var ute och sa att han ser framför sig att just den här tvistlösningsmekanismen behövs nog i en modernare form. NSA-skandalen spelar stor roll. Bara en liten kommentar till om det här med företag. Jag tror ibland att stora företag, de gynnas nog till och med på bekostnad av de små om du har olika regler i olika länder. IKEA, de kan faktiskt hantera massa olika regler. Men den som vill konkurrera med IKEA, den har inte samma resurser
till att faktiskt kunna ta sig in. Så ibland så får jag, och det har hänt när det varit vissa förhandlingar, så har stora företag sagt så här, något stort, att ja, men det där behöver inte så viktigt att fokusera på. Men då vet jag att de som inte har råd eller kontaktar mig tycker det är jätteviktigt, eftersom att de inte har råd att hantera mer än ett regelverk. Olle? Ja, jag tänkte på just det med små och medelstora företag. Man ska inte glömma av det att väldigt många små och medelstora företag drar också nytta av att stora företag fungerar. Det är väldigt mycket anknytningar mellan stora företag och mindre företag som är viktigt. Så får de större företagen fördel, så gynnar det även de små företagen. Men själv... Bra för Volvo är bra för Sverige. Ja, man brukar ju säga så. Det var du som sa det, inte jag. Gunnar Sträng var det faktiskt. Så att det ska man ha i minnet då, va? Sen är det väldigt viktigt också att även mindre företag kan faktiskt få en möjlighet att komma in på den amerikanska marknaden. Det tror jag är väldigt viktigt. Men där är det på det viset att är du ett litet företag så är det inte så lätt. Det ska man inte glömma av. Vi ska ta en publikfråga här. Ulla Gaberg heter jag. Och låt mig börja med att säga att jag är för öppna gränser med handel över gränserna. Men just när det gäller TTIP-avtalet så finns det ett stort orosmoln som jag ser, och det är GMO-maten. Jag får väldigt dubbla budskap ifrån EU-kommissionen. Därför att dels så har EU-kommissionen ett projekt om den gröna näringen i framtiden ihop med bioteknikindustrin, Plants for the Future, fram till 2025 tror jag det. Sen har de olika medlemsländerna olika projekt på gång med genmodifierad mat. Vi har ett i Sverige med Monsanto som går ut 2016 med sockerbetor. Och den konsensus som sägs finnas då att GMO-maten är säker. Jag har grävt i det här i 4 år. Jag finner inget annat än att den konsensusen kommer inifrån industrin själv. Därför att patent och licensavtal gör att det går inte att göra någon oberoende forskning på GMO-maten. Och det här är ju någonting som, om det släpps in, om inte EU står emot det. Vi har redan, vill jag säga, GMO i Sverige och i EU. Det är inte alla människor medvetna om, och vi har alldeles för mycket tycker jag, och den är dessutom omärkt. Vad är din fråga? Förlåt? Och din fråga? Ja, den är var får ni er information när ni nu ska inom EU-kommissionen, när ni ska ta ställning till GMO-maten? Var får ni er information om säkerheten ifrån? Är det bara EFSA eller som håller den frågan, eller får ni den från andra håll? Tack. Och innan ni svarar ska jag säga att jag är väldigt glad att du ställde just den frågan, och ni kommer förstå varför här nu. Ta fram nästa. Så ni, under tiden som jag antar till Cecilia som ska behöva svara på den frågan, så får ni gärna tycka till. Vad är din inställning till genmodifierade grödor? Jag får då be henne svara innan hon vet vad folk tycker. Ja, men okej, vi kan vänta in. Nej. Men, jag kan hålla en lång föreläsning om GMO, men det är väl inte det. Man kan tycka olika saker om det. Det finns GMO och GMO. En del GMO tror jag är bra, en del tror jag är dålig. Men det som gäller med TTIP är att vi, kommissionen, baserar sina bedömningar på EFSA. Den här myndigheten som vetenskapligt godkänner produkter eller inte. Vi har ju godkänt ett antal GMO-modifierade grödor, i framförallt djurmat, i foder. Och de godkänner. Och om de säger ja, så är den produkten tillåten inom EU. Om de säger nej, är den inte göra det. Och det är precis samma sak som vi kommer göra med USA. Om de säger att vi vill exportera den här GMO-produkten till er, har EFSA sagt att den är tillåten i Europa, är det okej? Har de sagt nej, är det inte okej? Så att jag tror inte man kan vara tydligare än så. Sen kan vi ha en större debatt om GMO kan vara bra eller dåligt. Men det är det som gäller i TTIP. Innan Anna får säga någonting så ska jag säga att ni får nog trycka på refresh på de här sidorna ni är inne på. För det är bara 3 som har svarat än så länge. Inte det, det blir ett tekniskt fel här. Så vi har tyvärr bara fel? Ja, jag ber om ursäkt. Okay. Det är inte ni som bara har tryckt 3 personer, utan det är... Det är en GMO-modifierad... Vi kör en klassisk handuppräckning då. Hur många tycker att det är positivt med GMO? 3, 4, 5 typ. Hur många tycker att det är positivt med GMO? Och hur många tycker att det är negativt? Ja, då får vi en liten uppfattning i alla fall. Någon annan som vill tillägga någonting vad gäller just GMO? Nej. Men det är värt att komma ihåg det, att när den europeiska livsmedelsmyndigheten som ni båda pratar om, EFSA, EU har ju då världens tuffaste lagstiftning kopplat till GMO och världens tuffaste granskning av GMO. Sen finns det de som säger att det inte är tillräckligt, men det är en annan femma, så är det ju. Och det man
kan konstatera nu är ju att det är väldigt få som har blivit godkända i Europa. Men det som kommissionen och parlamentet nu är överens om, vi ska rösta om när som helst i Europaparlamentet, är ju att vilket jag ska väl säga att jag är skeptisk till, men det är ju en möjlighet för de medlemsstater som trots att någonting har blivit godkänt i EU själva ska kunna säga, men vi accepterar inte att det här odlas hos oss. Trots att det är godkänt. Så att jag tror att oaktat TTIP så kommer det, tror jag, bli svårare att odla GMO i Europa. Det finns de som har andra uppfattningar. Men jag tror att det nuvarande EU-lagstiftningen kommer påverka mycket, mycket mer än vad frihandelsförhandlingen med USA gör egentligen. Vi hade ett seminarium här precis innan som handlade om livsmedel och bland annat då GMO kom upp och kemikalier och så vidare. Vi ska ställa en fråga, eller en av paneldeltagarna från det förra seminariet, Gunnela Ståhl, jag kan inte prata här, ordförande för Vi konsumenter. Du ska få ställa en fråga om vi får fram en mikrofon. Så, Gunnela Ståhl heter jag. Jag fick en liten konstig kommentar som sa det, varför sysslar din förening bara med antibiotika och djurskydd? Ja, alltså antibiotikaresistens är vår största, mest utmanande fråga från hållbarhetspunkt vi har. Och den har en direkt koppling till djurskydd. Och då blir egentligen min fråga, så att säga, vad gör kommissionen i denna viktiga fråga för att se till att vi inte försämrar läget? Det är illa nog på vissa håll i EU faktiskt. Om antibiotikaskydd eller om antibiotika i handel? För antibiotikaskydd pågår ju en översyn i Europaparlamentet med ny lagstiftning som jag tror Marit Paulsen är ansvarig för. Det kanske Kristoffer kan prata om. När det gäller TTIP, bara väldigt kort. Så de lagar som gäller idag, man håller ju på att se över dem, de gäller ju med USA också. Men sen finns det ju väldigt spretigt internt inom EU i synen på detta. När det gäller hormoner är det enklare, för där är det väldigt tydligt. Och där syftar vi till en hormonfri produktionslinje. Exakt hur vi kommer att lösa frågan med antibiotika, det beror lite grann på vad vi landar internt i lagstiftningen också. Men som sagt, den är under översyn. Det röstas väl nu till sommaren. Kanske bättre Kristoffer som är mer insatt i vad utskottet är. Jag menar alltså, ger vi tillträde till alltså, livsmedel från USA som producerar på helt annat sätt mycket mer antibiotika, så bidrar vi, skulle jag väl hävda, till spridningar och resistensgener. Absolut. Mer. Och det är inte så bra. Det är illa nog ändå. Jag håller med om det. Men vi kan inte förbjuda det som inte är förbjudet i Europa. Det som är förbjudet i Europa, det kan vi ställa samma krav på européerna. Och sen om det inte finns lagar, även om vi skulle vilja, kan vi inte titta på nya lagar för ett enskilt frihandelsavtal. Men jag delar din oro. Det här är ett jättestort problem. Ja, och det här är, som vi sa på förra seminariet, det här är ju verkligen ett område där jag önskar att TTIP skulle kunna göra skillnad. Sen är frågan hur långt man kan nå, men just vi kan stoppa allt kött med tullar och kvoter, men resistenta bakterier bryr sig liksom inte om gränser. Nej. Så att det att säga som vi gör nu och säga det, att nej, men vi importerar inte köttet, är liksom ingen garant för att vi skulle slippa antibiotikaresistens. Det finns två delar i det här problemet. Det största och viktigaste, det är det arbete vi gör just nu, att se till att de nuvarande reglerna som finns i EU efterlevs. Vi har infört ett förbud mot att använda antibiotika i förebyggande syfte, att man liksom slentrianmässigt utfodrar antibiotika. Det intressanta är att användningen av antibiotika har inte minskat i någon större utsträckning i Europa trots att förbudet infördes. Så då kan man konstatera att jag skulle säga att charity starts at home. Alltså visst är det så att man använder, Sverige använder väl 16, eller vi har betydligt mindre ska jag säga än vad man har i USA. Men det finns medlemsstater i EU som har i paritet med USA vad det gäller användning av antibiotika. Och därför så tror jag att innan man ställer krav där så ska vi börja få ordning och reda i Europa på antibiotikaanvändningen. Jag har även en fråga från Johanna Sandahl, ordförande för Naturskyddsföreningen. Tack, det handlar om kemikalielagstiftning. EU och USA har väldigt olika kemikalielagstiftning. Där EU lite förenklat utgår från försiktighetsprincipen. Det är upp till företagen att bevisa att en kemikalie inte är farlig. Medan man i USA har lite det omvända, där myndigheter måste bevisa. Den är tillåten tills dess det är bevisat att den är ofarlig. EUs lagstiftning är tuffare än USA. Och det finns mycket fler substanser som är förbjudna här än USA. Och detta ska liksom kvarstå, har vi förstått. Min fråga handlar egentligen om framtiden och hur du kan garantera för medborgarna att kommande lagstiftning, till exempel kring hormonstörande ämnen, inte sinkas av det regulativa samarbete som kommer ske inom ramen för kemikaliefrågan just. Mm.
Ja, precis som du säger så är det väldigt tydligt i mandatet som kommissionen har fått av medlemsländerna att försiktighetsprincipen ska vara kvar och att vi har vårt system REACH, amerikanerna har sitt. Och sen är det, pågår det en del diskussion om man ska uppdatera REACH, en intern diskussion. Ett antal andra substanser, till exempel de här endokrina, vad är de heter? Hormonstörande. Ja, precis. Det är en process som har påbörjats nu inom EU att se över regelsystemet. Det har försenats något, vilket har att göra med den nya kommissionen och nya konstellationer. Det är på gång. Och den kommer att löpa, det kommer bli klart långt innan TTIP är klart, i min bedömning. Så att den löper sitt egna spår, den påverkas inte av TTIP. När det gäller i framtiden så är ju tanken att vi ska sätta upp ett sån här rådgivande organ med regulatorer från USA och från EU för att se på framtida eventuella standarder och lagstiftning och att de kan lämna förslag till lagstiftarna, inte beslut utan förslag. Lagarna stiftas i nationella Europaparlamentet och i kongressen. Och där är, ja, vad de lämnar för förslag kan man ju aldrig, naturligtvis inte kan lämna ett in blanco för all framtid. Men tanken i det här rådet är att man ska diskutera de områden där vi tror att vi ligger så pass nära så att vi kan komma överens. Och just när det gäller de här frågorna så har vi olika syn på det. Så då tror jag inte att de kommer lyftas överhuvudtaget, utan det är just standarder inom en mängd andra tekniska områden. Och här där man vet att det finns politiska skiljelikheter eller att man har olika traditioner, de lämnar vi utanför diskussionerna helt enkelt. Men just den lagstiftningen är på gång. Och kommer med om ingenting liksom katastrof innefatt, så kommer den vara klar och tydlig långt innan tid blir klar. Joakim Larsson. Jag vill tacka för de två senaste frågorna, för de belyser ju väldigt tydligt varför det här är viktigt också för oss i Västra Götalandsregionen som organisation. Alltså utifall inte kemikalierna hanteras på rätt sätt i det här avtalet om människor blir sjuka, utifall avtalet inte utformas på ett sådant sätt så att det motverkar snarare än ger det gynnsamt genom att det blir ett lägre pris för dåligt producerat kött och det bidrar till en ökad antibiotikaresistens och människor går ifrån att kunna behandlas för infektioner hemma till att ligga veckovis på sjukhus, så är det ju i Sverige, den regionala nivån som sjukvårds, de som ansvarar för att tillgodose sjukvårdsbehoven som får betala för kalaset så att säga. Så jag tackar väldigt mycket för de frågorna som verkligen belyser varför det är så viktigt att vi på den regionala och lokala nivån kommer in mer i den här diskussionen. Kristoffer Fjellner, om inte Olle vill... Det här med, det är roligt här, regulatoriska, rådgivande regulatorer, det låter som bildelar som ska prata med varandra, men det här är ju, det här är någonting som också vållat mycket debatt nu kan man säga, the regulatory cooperation, att representanter för de som utformar lagstiftning träffas innan man röstar om det i de olika parlamenten så, för att se om man kan komma överens. Jag skulle säga att jag är inte lika, det här är bland det viktigaste tror jag med det hela samarbetet. Och skälet är att jag är inte så hoppfull med att man kommer kunna ta bort alla handelshinder som finns idag. För alla säger just våra regler är bäst. Det säger alla alltid. Men däremot kan man på något sätt mötas innan och se till att man kan ta bort handelshinder som riskerar att uppstå. Då blir det liksom lite att framtidssäkra det här på ett eller annat sätt. Och då skulle jag säga att, och där kanske är lite konflikt nästan med frågeställaren, men om det leder till att det tar lite längre tid det här, vilket jag inte är säker på att göra, ska jag säga. Men då tycker jag nog nästan att det är värt det. Just eftersom att om EU och USA lyckas komma överens om standarder på ett eller annat sätt, då tror, eller jag är övertygad om att det kommer kunna bli globala standarder för global påverkan. Men det är nu. För jag är inte säker om 10-15 år att resten av världen bryr sig om EU och USA kommer överens. Och sen finns det alltid den här oron för att men om vi måste man ju sitta och kompromissa och förhandla och komma överens med dem. Ja, så är det. Det lärde jag mig redan när man var liten, att ska man leka med andra och göra saker med andra, då måste man kompromissa. Men jag tror att på ett globalt perspektiv så ger det här de bästa möjligheterna att faktiskt göra något åt, ja, men till exempel kemikaliefrågan globalt sett. Och det är det som är viktigt. Vi har ett par publikfrågor till, men Karin, funkar mentometerknapparna nu här? Då tar vi nästa fråga innan vi släpper till in publikfrågan. Kan vi lita på att USA håller samma standard och koll kring kemikalier som vi? Ja, nej eller vet ej. Vi har en publikfråga där. Vem kan man lita på? Vad tror vi att de svarar? Ola Ludvigsson,
Litar de på USA, tror du, vad gäller kemikalier? Ja, det är nog blandat. Det är nog ganska jämnt mellan ja och nej, tror jag. Nu verkar det ha stannat här på 76, ska vi se. Ja, det var det inte. Nej. Det ser man. Oj! Vad är det? 7% eller någonting säger att man kan lita på USA? Japp. Vi har en fråga där. Ja, Erland Smith heter jag. Jag skulle vilja höra lite mer om ISDS. Det har vi bara hört ett exempel på nu. Men det kan ju dyka upp frågor under tiden efter avtalet är klart. Hur kommer IDS-delen att vara utformad så att nya händelser kan inte direkt leder till stämning? Och ytterligare en del utav detta. Finns det någon möjlighet att påverka de kriterier som det här settlement, vad det är för någonting, kommer att döma efter? Frågan handlar då om de här skiljedomstolarna. Mm. Mm. Precis. ISDS, som inom ramen för diskussionen av TTIP har kommit att bli en av de mest kontroversiella frågorna här, särskilt i vissa länder. Det betyder alltså Investor State Dispute Settlement. Och det är en mekanism som har funnits sedan 1959, det första sånt avtalet mellan Tyskland och Pakistan. Sedan dess finns det ungefär 3000 globalt. EU har 1300 eller 1400. Bland annat mellan sig. Inom EU finns det också ett stort antal. Sverige har 84 någonting totalt. Ja, 60. Ja, de flesta länder har ungefär ett hundratal olika länder. Det brukar finnas med i bilaterala handelsavtal. Och det är ett sätt att skydda investeringar mot expropriering, nationalisering, otillbörlig diskriminering, förändring i villkoren som rör investeringarna. Så det har funnits jättelänge. Och det är ingenting konstigt. Men det har kommit att bli en hel del debatt, bland annat för det här vattenfallet, annat fall med Philip Morris och så vidare. Så vi tittar på nu just hur man kan modernisera dem och se till att det behöver finnas ett verktyg som skyddar ibland miljoner eller miljardinvesteringar från olaglig diskriminering. Och det händer faktiskt även i demokratiska länder. Men det måste utformas på ett sätt som slår fast att stater har rätt att lagstifta för att skydda sina medborgare. Konsumentfrågor eller hälsa eller säkerhet utan att det kan ifrågasättas. Och det måste göras på ett öppet och legitimt sätt. Så det vi försöker göra nu är att man började en process att förändra de här systemen redan i det avtal med Kanada som avslutades förra året. Man gör dem öppna, man talar om att stater har rätt att lagstifta, man har en slags uppförandekod för de domarna som är med i de här domstolarna. Det finns en mängd olika reformer. Kan man göra mer? Ja, antagligen. Så efter mycket samtal med Europaparlamentet, medlemsländer och så vidare ser vi nu om vi kan lägga fram en slags modellavtal som då skulle ersätta de 1400 vi har inom EU. Som just bygger på det väldigt avgränsade till vissa speciella frågor som handlar just om diskriminering och expropriering. Att de måste vara öppna, att domarna som sitter där ska utses från en permanent pool, att de ska ha speciell domarutbildning, att man måste ha en överklagande mekanism, att man måste reglera förhållandet mellan när ska man gå till nationell domstol, vilket naturligtvis alltid är önskvärda, och när kan man inte göra det. Man tittar på om man kan på sikt sätta upp en internationellt system utav detta. Det går inte att göra imorgon, utan det kräver ju en viss process. Så vi försöker se om vi kan reformera det här systemet så att det uppfattas som mera legitimt och minska utrymmet för eventuella missbruk där. Det står i mandatet från medlemsländerna att det ska finnas med en sån här mekanism, och som sagt, flera länder som tidigare varit väldigt kritiska har nu kommit ut och sagt att det kanske ändå är bra att i vissa tillfällen ha en sån här mekanism just för att skydda investeringar mot förändringar som rör det specifika avtalen. Därför att internationella handelsavtal blir internationell lag. Så att det kan ske, och det har skett en hel del fall där detta frågas. Det handlar ju om miljoner eller miljardinvesteringar. Det kan handla väldigt mycket jobb. Och det är framförallt statistiken visar att en majoritet av de som använder detta är små företag, inte stora. Ola Ludvigsson? Nej, jag tror faktiskt att det är viktigt. Men just det som Cecilia säger, att man får en öppenhet. Mm. Där det faktiskt är öppet med det som händer och sker, och man faktiskt redovisar. Sen så tror jag att du behöver ha någon form av investeringsskyddsmekanism. Alltså,
När företag fattar beslut i miljardinvesteringar på lite längre sikt och alltid en del av det är osäkerhet. Man får inte vidga den för mycket. Och sen kan vi säga att det är klart, ska man gå den andra vägen då, via domstolar och sånt. Det är inte helt enkelt det heller. Du kan få processer som blir väldigt långa och dyra dessutom. Och tittar du på små och medelstora företag, skulle det vara ännu värre, då skulle inte de klara av det överhuvudtaget. Va? Och sen så har du ISDE som ändå har funnits ganska länge i så många avtal. Det är inte så ofta det används, kan man konstatera. Och lika väl med företag investerar i USA eller vad det ens är. De ska ju inte behandlas på ett annorlunda sätt än de inhemska företagen. Så det finns ett antal delar i det. Du kan säga så här, när det gäller den här investeringsskyddsmekanismen så finns det både för- och nackdelar i den. Men jag tror ändå att fördelarna avväger, speciellt nu med de diskussionerna som man har i kommissionen, att det blir mer öppet och du kan titta på det, alltihop på det. Glöm inte av att USA är ett av världens mest juristtäta länder. Det är inte roligt att driva processer där, va? Det tar troligtvis ganska lång tid och blir väldigt, väldigt dyrt och komplicerat. Vi ska riva av ett par av de här mentometerfrågorna, för vi har en hel radda, tänkte jag. Vi tar tre på raken. Tror du frihandelsavtalet kommer se till att likvärdiga regler tillämpas på arbetsmarknaden i både USA och Sverige, EU? Ja, nej eller vet ej? Vad tror du? Jag vågar inte svara mig. Någon annan som vågar gissa? Hoppas inte. Vi har ju olika lagar i USA och EU. Vi har olika lagar inom EU. Ja. Det ska ju inte ändras på. Vi kan ju inte tvinga på amerikanerna våra lagar, och de kan definitivt inte tvinga på oss sina lagar. Men i Europa gäller europeisk lag. Och i USA gäller amerikanska. Sen försöker vi ju putta amerikanerna mot ILO-konventionerna. Precis som vi gör med alla länder vi har kontakt med. Jag tror att det blir nej här. Du hade rätt. Tar vi nästa fråga. Tror du att frihandelsavtalet mellan USA och EU kan bidra till att höja den globala levnadsstandarden även utanför EU? Det är ju en av de här frågorna som har debatterats, hur det ska påverka tredje land och framförallt då utvecklingsländer. Men frågan gäller alltså om man kan höja den globala levnadsstandarden. Cecilia, visst är det så att om det här, det är nästan 50% av världens BNP som är i USA och EU. Ja. Så att det är väldigt stor del. Ja. Tanken är att vi ska sätta standarder som kan bli globalt ledande, inte bara när det gäller tekniska standarder, även om det är viktigt, men också standarder när det handlar om ansvarsfull hantering av utrotningshotade arter, timmer, metaller, kampen mot barnarbete, corporate social responsibility och så vidare. Att det ska vara det som vi sedan försöker få igenom globalt också. Mm. Se här, jag känner mig som vem ska bli miljonär om man frågar publiken. Ja. Vi tar nästa fråga också. Och så tar vi en publikfråga sen. Om vi kan få en mikrofon hit. Tror du frihandelsavtalet mellan USA och EU leder till att svenska företag expanderar och anställer? Ja, det kommer bli enklare för dem att importera, exportera och investera. Nej, det kommer bli för stor konkurrens. Delvis, det är bara vissa företag som kommer att kunna expandera. Eller vet ej. Jag ser då här nere. Ska vi se om vi kan få ett svar. Vet ej eller ja. Ja. Ska vi se, kan vi få en fråga där? Hej, mitt namn är Guro Sen. Delvis, ja. Förlåt, delvis bara vissa företag. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. De är insatta ändå. Ja. Hej, mitt namn är Guri Rosén. Jag kommer från Universitetet i Oslo här nu, Centrum för Europaforskning, som gäst här vid Universitetet i Göteborg. Två spörsmål. Ett lite på politiken i Europaparlamentet. Vi var inne på att det var stor motstånd i Tyskland, bland annat mot TTIP. Vi vet att franska Europaparlamentariker har blivit satt under ett visst press från den franska regeringen. Mitt spörsmål är vilka konfliktlinjer det ser i Europaparlamentet. Ser man för exempel nationella forskjeller kommer till syn och i så fall i vilken grad och på vilken måte? Och mitt andra spörsmål, det var så vitt inne på det med tredje land. Jag klarar ju inte att dy mig siden jag kommer från Norge. Och vilka följer tänker det att den här avtalen kan ha för Norges del, som är ett slags utanför, innanför land? Jag hoppas att du skönt norsken min. Inga problem. Ja, svarar ni på parlamentet? Vem vill svara? Börja. Bra.
Jag skulle säga att huvudsakligen uppfattar det vara höger-vänster linjer i Europaparlamentet. Så, alltså, våra fransmän i min partigrupp till exempel, som är de konservativa och kristdemokrater och även moderater till exempel ingår där runt om Europa. Där är stödet i princip enhälligt skulle jag säga. Jag tror att liberalerna har varit lite försiktigare, men generellt skulle jag säga att det är nästan i princip enhälligt liberala gruppen också. Så, jag tycker att den socialdemokratiska gruppen uppfattas ofta vara mycket mer kritisk än vad de är. Alltså, det beror ofta på att det är ett antal tongivande personer, till exempel framförallt från Frankrike och några tyskar som gjort det. Pratar med spanska, italienska, portugisiska kollegor så är de väldigt, väldigt positiva. För att inte prata om baltiska många gånger utav dem. Kom ihåg, i Litauen, där är alltså stödet för det här frihandelsavtalet 79% i Litauen. Så att jag uppfattar att det finns nog en naturlig majoritet för ett avtal. Men sen finns det saker som kan ställa till det här längs med resans gång. Det här med nationella ratifikationer till exempel är jag övertygad om är en sån sak som även kommer påverka parlamentets inställning. Är det ett land som säger nej, men vi kommer säga nej, då kommer det påverka det landets Europaparlamentariker också på ett annat sätt. Men jag tror att stödet är huvudsakligen bygger på höger-vänster, om än våra, som alla fransmän, brukar vara ett undantag från den här höger-vänsterskalan. Håller du med om det, Olle Ludvigsson? Ja, till stora delar, men jag tror att du har delar i alla partier där nere. När det gäller, jag vet inom Socialdemokraterna, vi hade en debatt här för inte så länge sedan, då var den ju ganska så kritisk då, va? Men man kommer ändå fram till ett slutgiltigt beslut. Va? Man kan säga att det mesta handlar om det ISDS, investeringsskyddsmekanism. Det är den frågan som är uppe på debatt och diskussion. Men sen är det som jag sa innan, eller kanske både förra här, att det gäller att titta på avtalet när det är färdigt och sen fatta sitt beslut efter de avtalstext som finns. Och jag är övertygad om att det kommer att vara väldigt mycket mer positiva saker än negativa saker. Men att det kommer att finnas negativa saker i det, det är jag ganska övertygad om också dessutom. För jag har inte sett ett avtal ännu där allting är positivt. Det är två parter som förhandlar, det är två parter som ska göra upp och det är två parter som ser lite olika på olika saker. Sen får man värdera det. Men när det är en diskussion, men då ska man inte glömma av det, att vi har en process. Det är en bra process till. Du och Cecilia måste gå prick halv och det är om 3 minuter lite drygt. Så jag måste svara på Norge, va? Norska frågan, alltså vår norska vän här. Ja, vi vet att Norge och en del andra grannländer följer detta med viss oro och så vidare. Så vi har haft mycket kontakt med norska regeringen och berättar för dem om vad som händer, vad som är på gång, så jag ska känna att de är delaktiga. Jag vet att det är från Norge och också Turkiet och andra finns en idé om att man kan haka på avtalet när det är färdigt. Jag tror att det är en bra idé, så att säga. Men det måste finnas ett avtal först. Och sen måste vi och amerikanerna komma överens om det. Och sen får man ju då inse att man kan inte ändra ett kommatecken, utan då är det liksom take it or leave it. Och vill man vara helt säker så kan man gå med i EU. Då har vi nästa fråga, som just handlar om ISD, som är det vi har varit inne på. Varför tror du att just investerarskyddet debatteras i Sverige och EU? Ni ser alternativen där. Ska vi se om vi kan... Oj. Cecilia, ofta är du ute på den här typen av medborgardialoger? Ja, nästan varje dag. Nästan varje dag. Fast det är inte så ofta mentometerknappar finns med, men typ, den här typen av offentliga möten med olika representanter från vanligt intresserade medborgare, olika grupper, företagare, fackföreningar, konsumentorganisationer och så vidare. Det reser runt väldigt mycket i EU och pratar om det. Joakim Larsson, du viftar det. Jag är ju inte så van vid att prata om såna här saker. Delvis andra frågor som vi sysslar med i regionen. Så att mina kollegor på den europeiska nivån här har ju såklart mer koll på detta. Men jag tycker det är ett intressant argument där, att någonting inte är nytt. Det finns ju en massa saker som har funnits förut. Det innebär ju inte att någonting är bra. Ja, en poäng där. Kan vi få ett svar, kanske? Har det hängt sig igen? Nej? Det beror på skillnaden i företagskultur. 1, 2, 4, högt. Vi ska även ta... Det här var jätteintressant, man kan prata en stund till, men jag ser att Olle ser lite stressad ut och tittar på mig här uppfordrande. Jag har lovat att vi ska ta 2 utvärderingsfrågor, så vi tar dem med en gång. Har denna medborgardialog ökat dina kunskaper om EU?
hoppas. Ja eller nej? Var snälla nu och svara ja. Cecilia ler och så. Vi ska inte motstå det leendet. Alla som svarar ja får en penna. Du har bara en penna där. X-smokus står det på den. Är det ja. Det är okej. Okay. Japp. Ska vi se om vi kan få ett svar här. 74 personer har svarat. Ja. Ja, fast 21 personer har inte lärt sig någonting. Nej. Kunde redan allt kanske. Ja. Ja, det här, tar ni med er någonting härifrån idag? Absolut. Jag tror det är väldigt viktigt att ta den här debatten och diskussionen så man hör synpunkter och åsikter. Den dag man tror att man kan allting själv, då ska man lägga av. Kloka ord. Kristoffer, du viftade lite där. Ja, nej, men framförallt så tror jag att vi hade på seminariet innan en diskussion om hur offentlig upphandling i Sverige. Ofta så betraktar jag, och när vi diskuterar som ett offensivt intresse att bli av med amerikansk protektionism by American Act. Men vi hade från Västergötlandsregionen intressanta frågor om hur ser vi till att vi fortfarande inte blir allt för kontrollerade i vår offentliga upphandling. Det är något jag tar med mig. Mm. 16.30 klockan, nu tittar Olle verkligen på mig. Tack så hemskt mycket. Så en applåd till er här på scen. Kristoffer Fjellner, Cecilia Malmström, Joakim Larsson och Olle Ludvigsson. Tack för att ni var här idag.